Börshumöret ser ut att lätta den här veckan efter förra veckans AI-oro. Nu har senaten i en första omröstning sagt ja till en kompromiss om en tillfällig, och vi ska prata om AI, konjunktursignaler, även köpläge i ett cykliskt bolag denna måndag den 10 november. Varmt välkomna till Börsfrukost. Jag heter Anna Stjernqvist, med min sida har jag Peter Hedlund och vi står inför den sista rapportveckan, eller vi har några storbolag att se fram emot väl? Ja, framförallt Nibe som är en eftersläntrare bland storbolagen, men även en del lite mindre bolag som ser spännande ut. Ja, och ju även Yubico och BTS väl på torsdag? Ja, exakt. Yubico har haft en riktigt dålig resa här nu sista tiden. Det var en svag Q2-rapport och nu vinstvarnar man inför Q3. Samtidigt lämnar man in ett återköpsprogram däremellan, kändes lite kanske panikartat. BTS har problem i USA, gått dåligt, men ändå ett bra bolag om man ser till historiken. Så att, kan man bara se en liten ljusning där i Q3 här i USA så kan det vända upp. Precis, på onsdag ska jag säga såklart, som vi ser där på en graf, även Embracer, Meko, Björn Borg. Så det är väl några intressanta rapporter ändå. Ja, men det tycker jag. Meko var ju tvungen att gå ut till långivarna här också och begära uppskov egentligen, eller så att säga, man bröt mot lånevillkoren för att man ska betala sin andra del av utdelningen. Så det lär inte vara någon kalasrapport som väntar där, om det också ligger i korten när kursen har gått dåligt. Men annars som sagt så ser ju börshumöret ut att lätta något den här veckan efter AI-oron, och senaten har alltså en första omröstning sagt ja till en kompromiss, även om den beskrivs som tillfällig, som kan säkra finansiering till slutet av januari. Och Stockholmsbörsen ser ut att öppna upp 1%, även breda börslyft i Asien. Taiwanesiska AI-bolaget TSMC ökar försäljningen med 17% i oktober. Det var dock minsta ökningen sedan i februari 2024. Vad säger du, Peter, tankar om AI och ett eventuellt slut då på den här rekordlånga nedstängningen av amerikanska statsapparaten? Ja, men det är på tiden med ett slut på det, men som du sa, bara till januari, vilket jag tycker är ganska klent att man inte kan komma överens om ett beständigt slut. Men det är väl klart, de här matkupongerna kanske det som har fått helt enkelt skapat den här liksom desperationen, så där man måste i alla fall lösa det här kortsiktigt. Så det är väl i alla fall bra. Jag vet inte hur stor, det kommer inte påverka börsen särskilt mycket, tror jag inte. AI däremot har ju varit hett och är väl lite bubblor på sina håll i kanter, kan jag tycka. Och som du sa, det var ändå den minsta tillväxten här nu på ett tag, så att det är klart det finns lite oro och farhågor där. Ja. Och sen så har vi fått lite svenska konjunktursignaler om en eftersläpande från i september. Orderingång i svensk industri mattades av något mot månaden innan. 2% i årstakt, så var det fortsatt en ökning. Däremot hushållens konsumtion steg 0,3% mot månaden innan och 3,3% i årstakt. Och så får vi även definitiva siffror på inflationen på torsdag efter ett överraskande högt utfall i snabb-KPI förra veckan, inför en del konsumentnära rapporter den här veckan också. Precis, konsumenten ser ändå ut att må hyggligt väl, tycker jag, undantaget sällanköp då, där är det fortfarande trögt. Men så, Björn Borg kommer ju, de växte ju sportklädesförsäljningen 45% i Q2. Jag tror man kommer fortsätta växa starkt. Det känns som att konsument ändå är på frammarsch här. Det blir lite lättare. De här räntesänkningarna som har kommit börjar slå igenom också. Kanske en viss ljusning i konjunkturen också, men industrisiffrorna var lite tvetydiga där då. Just det. Och sen kanske vi får den amerikanska inflationssiffran också den här veckan, om det nu blir så att statsapparaten öppnas upp. Eller vad tror du? Ja, jag vet inte hur lång tid det där kommer ta, men det känns rimligt att de borde kunna få fram den. I så fall får vi de siffrorna på torsdag. Det är väl också ett viktigt tema hur det går i USA för Yubico och BTS, som vi nämnde tidigare. Ja, verkligen. USA är en stor marknad för många bolag, så det är klart det är inte bra nyheter om det går lite trögare där med en hög arbetslöshet och sådär. Så att, nej, det är lurigt. Och vad tror du om de här konsumentnära bolagen som vi nämnde, Meko, Björn Borg, Pierce? PS är ett väldigt litet bolag då, egentligen verksamt med motorcykeltillbehör och närliggande, som ändå har en bra balansräkning, har ändå, tror jag, fått tillbaka lite momentum i rörelsen. Det gick väl trögt där tidigare, men
nu ser det ändå helt okej ut. Mm. Meko tycker jag egentligen alltid, jag är sugen på att köpröka den ofta för det känns som att lågpris borde funka inom den här branschen. Men det är alltid något som ställer till det där. Om det är tyvärr i Polen eller om som man nu pratar om, dels det men också avvaktande kunder. Då vet jag inte om de här kunderna förr eller senare måste reparera bilarna eller om man väljer andra lösningar än Meko eller vad man gör. Men ja, det är hårt skuldsatt också så det är klart att Meko är ändå svårare case än det borde vara tycker jag. Mhm. Ja, men spännande att ha koll på den rapporten i alla fall när den kommer på torsdag. Börsen har öppnat upp 1%. Och vi ser att Karnov är uppe 5%, bland annat. Man gör ju en försäljning på motsvarande 1 miljard kronor mot sitt börsvärde på runt 12. Väl? Ja, precis. Man säljer en mindre del då, de här hälso- och miljödelarna. Jag tycker väl att bara ett tecken att man väljer att sälja dem betyder att man får bra betalt också. Man får egentligen i princip lika mycket i paritet mot försäljningskronorna här 10 gånger försäljningskronan. Man värderas till 5 gånger så det är dubbla värderingen isolerat då. Så jag vet inte om marginalerna på just den här delen. Men man har gjort flera förvärv här, man väljer att sälja en och för att man får just en bra prislapp och fokuserar lite mer mot kärnverksamheter än juridiska tjänster egentligen. Camurus har kommit med vad som ser ut att vara positiva studieresultat i en fas 1-studie, lyfter 7%. Och det har väl någon koppling till Novo Nordisk. Jag vet inte om det är därför Novo också lyfter idag. Men... Ja, det tycker jag är spännande. För Novo kom med nyheten här. De var ju i en budstrid om Metsera som egentligen håller på med långtidsverkande sådana här GLP-1 då, som Novo då är väldigt intresserad av. Pfizer hade budat på det innan, Novo böd över det och nu böd Pfizer tillbaka över. Så att det verkar som att Pfizer kommer att köpa Metsera nu. Och den här studien från Camurus är då långtidsverkan av semaglutid. Och semaglutid är då Novo Nordisk aktiva substans i Wegovy och Ozempic. Så om det kan visas då att man bara behöver ta det kanske en gång i månaden istället för en gång i veckan och ha de här depåerna i kroppen som Camurus håller på att forska på här. Hur det frisläpps i kroppen och med goda resultat så är det väldigt positivt då. Ja, och annars då Nordrest, restaurangkedjan, rusar 10% på en rapport. Vi ska väl även nämna att Interlego också återstår att rapportera. Har ju varit mycket omskrivet på senaste och lyfter 3%. Ja, Nordrest har gått väldigt bra. Det är lite försvarsrelaterat här också som man åker med på. Det är matlådor egentligen där, sen restaurangverksamhet på högskolor, universitet, arbetsplatser. Så där. Men det har varit en väldigt bra kursresa. Och försäljningen ökade med 40% där, varav 17% organiskt. Men ska vi nämna någonting? Det är mycket fokus på konjunktur i alla fall. Vi har ju nämnt konsumenter och lite bättre utsikter förhoppningsvis. Nibe ska ju rapportera på fredag. Är det någonting som spelar in även där? Ja, tyska marknaden inte minst. Då vet jag inte exakt hur estimaten ligger, men man har ju haft ett tufft fjolår och kommer nu tillbaka här under året. Så att man räknar med att det kommer vara bättre siffror. Hur mycket bättre återstår väl att se. Men det är en aktie som också har pressats, är en småsparfavorit och förvaltarfavorit. Så det är nog många som har ögonen på den. Apropå cykliskt bolag då ska vi väl också nämna ett bolag som man kanske inte skulle kunna tro går så starkt i och med att man levererar till fordonsindustri, Autoliv. Men där ser du köpläge. Ja, exakt. Fordonsindustrin är superpressad. Däremot Autoliv hade sin bästa Q3 någonsin. Man har liksom en stark marknadsposition så man växer marknadsandelen egentligen år för år. Jag tror den var upp 6 procentenheter till ungefär 44% nu sedan 2018. Där ser vi en graf på dina prognoser över hur det ska gå framåt. Precis, jag räknar ganska konservativt egentligen då att de växer ungefär 3% och sakta men säkert vässar marginalen något. Man har ett marginalmål upp på 12%, 13% på sikt. Jag räknar inte med, de gör 10,3 nu i år om man ska tro deras guidning inför fjärde kvartalet här. 9,7 fjol. Och där är det liksom runt 9-10 gånger vinsten. Man aktieägarvänlig, man delar ut pengar, man gör återköp. Det känns som att man har en väldigt robust position också i en väldigt tuff marknad. Och sen är det så låga bruttomarginaler så att konkurrensen, det kommer in en ny konkurrent och gör det här. Det är ganska svårt för att behöva ha rejäl skala på det för att få hygglig lönsamhet. Vilket också innebär att bilproducenterna själva inte gärna ger sig in i den här branschen utan man köper av Autoliv för det mesta. Men så för att summera, vad är det man gör så bra om man jämför med konkurrenter? Man har ju täta samarbete med de allra flesta globala biltillverkarna. Man finns i alla världsdelar.
Man har gemensam produkt och forskningsutveckling. Man har gjort det en herrans massa år. Vi såg ju Takata fick problem tidigare. Autoliv har ändå fortsatt och trots tuffa tider ändå gjort det bra. Så jag skulle bli förvånad om man säger att de skulle få problem i konkurrenssituationen. Sen kan man fundera kring långsiktigt, riktigt långsiktigt, om det kommer vara färre bilar på planeten i takt med att de är självkörande för ett bättre kapacitetsutnyttjande. Men det tror jag är väldigt många år bort, så innan dess är det snarare ett ökat antal när Asiens välstånd ökar. Så det är det som blir viktigast att hålla koll på i Autolivs resa? Ja, men man får ju fortsätta se att de har kostnadskontrollen och fortsätter vässa marginalen. Sen kommer det aldrig vara någon tillväxtraket. Du kommer aldrig se höga multiplar på det här, för det är en sån pressad bransch då, som fordonsunderleverantör. Men till den här värderingen så räcker det gott och väl. Tack Peter, tack för den spaningen, och läs hela den analysen på f5.se. Idag så är det konjunktur som står i fokus för Börslunch. Det är makromåndag och gäster är Alexandra Stråberg på Länsförsäkringar och Lars Christian Feste på Lannebo 1145.